Vi har i en tidigare video introducerat vektorprodukten mellan två vektorer, U och V, vektorer i R3. Och själva vektorprodukten, den såg vi bli en ny vektor i R3. Och vi gjorde en algebraisk definition som vi ville, när vi gjorde en geometrisk tolkning, skulle motsvara en viss geometrisk tolkning kopplad till en fysikalisk tillämpning. Och det vi gjorde, det var att om vi tolkade U kryss V så kunde vi göra den på följande vis geometriskt. Vi tänker att U och V är vektorer. Vi ritar ut som riktade sträckor i rummet. Och vi tänker att U och V ligger i något plan i rummet här. Då definierar vi vektorprodukten U kryss V så den fick följande två egenskaper. För det första så ville vi att den skulle vara vinkelrätt mot både U och V. Så den är alltså vinkelrätt mot planet som U och V ligger i. Och sen dessutom så ville vi att längden av den här vektorn U kryss V skulle vara lika med längden U gånger längden V gånger sinus för vinkeln mellan U och V. Så här har vi då vinkeln. Och jag ritade ut det precis som jag gör i figuren här med U, V och U kryss V. Men om vi bara ska ha de här två egenskaperna uppfyllda, att den ska vara vinkelrätt och ha en viss längd, så nämnde jag också att då skulle vi ju egentligen kunna tänka att U kryss V pekar neråt i figuren här. Den här är fortfarande lika lång och den är också vinkelrätt mot U och V. Så då är frågan, hur vet vi i vilket håll den här kommer att peka, U kryss V? Och då måste vi titta på begreppet orientering, och det är det jag tänkte göra i den här videon. Så låt oss nu titta på begreppet orientering. Och när vi pratar om orientering så kommer vi både studera orientering av koordinataxlar och koordinatsystem och sen generalisera det till vektorer i allmänhet. Men låt oss börja med koordinataxlar och koordinatsystem. Så när vi gör geometriska tolkningar av vektorer i R2 och R3 så gör vi det i planet respektive rummet där vi ritar ut ett koordinatsystem. Och låt oss börja med planet. Då använder vi oss av två stycken koordinataxlar, en x- och en y-axel. Och vi brukar rita ut dem precis orienterade som i figuren. Och gör vi det så säger vi att x- och y-axeln är positivt orienterade. Så positivt orienterade. Och det som utmärker att de är positivt orienterade, det är om vi tar den första axeln här i uppräkningen och överför den med den minsta vridningen på den andra axeln, y-axeln, så kommer den här vridningen ske mot urs. Och det är det som utmärker att de är positivt orienterade. Nu använder vi inte den orienteringen, men man skulle kunna tänka sig att de är orienterade tvärtom. Återigen vinkelräta mot varandra, men att vi har y-axeln där och x-axeln där. Och i så fall så hade vi sagt att y och x-axeln hade varit negativt orienterade. Så negativt orienterade. Och det som utmärker det då är att den första i uppräkningen här, x-axeln, den minsta vridningen som överför den första axeln på den andra, den sker med urs. Men som sagt, i fortsättningen så kommer vi alltid anta att vi jobbar med ett positivt orienterat koordinatsystem i R2. Så det här kommer aldrig gälla. Men vi tar med oss själva begreppet negativt orienterad ändå. Motsvarande gäller i R3. Där har vi också två möjliga orienteringar av axlarna. Så nu är det istället x, y och z-axel i rummet. Och vi vill fortfarande att axlarna ska vara vinkelrätta mot varandra. Så vi har en x, y och en z-axel. Så om vi brukar rita upp på det här viset. Så en x, y, z-axel. Och här säger vi att i det här normalfallet att x, y och z-axeln är positivt orienterade. Och det är för följande, utmärksam följande. Så om vi tar och tittar på den sista i uppräkningen, z-axeln spets, och tittar ner på x- och y-axeln, och vilken vridning som överför den första av de här x-axeln på y-axeln, så sker den mot urs. Så om vi tittar på den sista i uppräkningen från spetsen av den, så sker den här vridningen mot urs. Vi kan också uttrycka det som att från spetsen av z-axeln så är xy-koordinatsystemet här nere positivt orienterat. Och då säger vi att hela systemet är positivt orienterat.
Om vi tänker efter så har vi en möjlighet till. Om inte vridningen sker mot urs så sker den istället för med urs. Och då kan vi få ett negativt orienterat system. Låt oss säga att systemet ser ut så här. Så vi har x, y, z-axel. Och nu ska vi tänka att z-axeln pekar neråt i figuren. Det här är, påstår jag då, är ett negativt orienterat system. Så x, y och z-axeln är negativt orienterade. Och det är för att om vi tittar på den sista uppräkningen här, z-axeln, på dess spets och tittar på vad som händer i xy-planet. Så i xy-planet har vi någonstans här uppe. Och den minsta vridningen som överför x-axeln på y-axeln, den sker ju på detta hållet. Men om vi nu tittar under planet här istället, så kommer den vridningen istället för att vara mot urs, så kommer den se ut att vara med urs. Och då säger vi att de här är negativt orienterade. Återigen, vi kommer använda positivt orienterade system, så vi kommer inte använda den här tolkningen. Men vi tar med oss att vi kan också, skulle kunna använda oss av negativt orienterade koordinatsystem. Så nu när vi har infört orientering av koordinataxlar så kan vi generalisera det till vektorer också. Så låt oss titta på 2 respektive 3 vektorer i R2 respektive R3. Så om vi tittar på R2 och på vektorer i planet så säger vi att 2 vektorer U och V är positivt orienterade och om de är orienterade som i figuren med U och V. Nämligen så de är positivt orienterade i och med att om vi tittar på den första av vektorerna U och hur den överförs på V, den minsta vridningen, så sker den mot urs. Så då säger vi att de är positivt orienterade. Och om vi istället har U och V orienterade som följer, så vi har U och V, då säger vi att U och V är negativt orienterade. För den minsta vridning som överför den första av de här U och V på den andra, den sker med urs. Så då har vi negativ orientering. På motsvarande sätt kan vi göra i R3 och 3 vektorer i R3. Så har vi 3 vektorer U, V, W. Så U, V, W. Och ritar det så här. Så säger vi att U, V, W uppräknade i den ordningen är positivt orienterade. Och det är för att följande gäller. Om vi tittar på spetsen från den sista av de här uppräkningen från W och tittar på hur den första vektorn i uppräkningen U överförs på V, så sker den mot urs. Vi kan också säga att U och V här nere i planet är positivt orienterade från spetsen av W. Om vi istället har 3 vektorer U, V, W på följande vis, så vi har U, V och W pekar neråt här, då säger vi att U, V, W uppräknade i den ordningen är negativt orienterade. För då tittar vi återigen från spetsen av den sista härifrån och tittar på hur den första vektorn i uppräkningen, U i det här fallet, överförs på V. Och nu ser det ut som att återigen här att det sker mot urs. Men om vi tittar från spetsen på W så kommer vridningen att se ut och vara med urs. Och därför säger vi att de är negativt orienterade. Så ni ser precis här att det är precis motsvarande som för koordinataxlarna. Fast nu är det för allmänna vektorer U, V, W. En sak ska kommenteras här. Det är viktigt här i vilken ordning vi räknar upp de här vektorerna. U, V, U, V, W. Så till exempel om vi tittar på R2. Om jag hade istället frågat mig från den här första figuren. Är V, U positivt eller negativt orienterade? Så hade de istället blivit negativt orienterade. Så om vi räknar upp dem i omvänd ordning. För vi ska alltid ta den första vektorn i uppräkningen och överföra på den andra. Och i det fallet så hade vi överföringen skett så här. Och då hade vi fått en negativ orientering. Samma sak om vi till exempel i den här första figuren hade frågat oss vad gäller för U, W, V. I den ordningen. Är de positivt eller negativt orienterade? Ja, då ska vi
titta på den sista uppräkningen och spetsen från den istället. Så ska vi titta från spetsen av V och återigen överföra den första uppräkningen på den andra. Så då ska vi vrida U över till W. Och från oss sett så ser det ut som att det här sker mot urs. Men från spetsen på V så sker det med urs. Och i och med att det sker med urs, ja då är de negativt orienterade. Så vi ser här att orienteringen, det beror på hur de ser ut i figuren, men också i vilken ordning jag räknar upp dem här. Så då kan vi besvara den frågan vi ställde i början av videon vad det gäller vektorprodukter mellan U och V, två vektorer i R3. Hur vet jag vilket håll U kryss V pekar? Hur vet jag vilken orientering den får? Så jag har tidigare ritat ut U kryss V, vinkelrätt mot planet som U och V ligger i. Och med rätt längd utifrån längderna på U och V och vinkeln mellan U och V. Men jag påstår också att vi skulle kunna få samma egenskaper om den var lika lång och pekade på andra hållet. Nu visar det sig att med den definitionen vi gjort av U kryss V, om vi ritar ut allting i positivt orienterade koordinatsystem, och det kommer vi alltid anta att vi gör, så gäller det alltid att vektorerna U, V, U kryss V i den ordningen kommer att bli positivt orienterad. Och det kan man då visa utifrån den algebraiska definitionen vi gjorde. Så den korrekta figuren är den jag har gjort här. För här är precis U, V, U kryss V positivt orienterade. Från spetsen för den sista vektorn U kryss V så sker överföringen av den första vektorn i uppräkningen U på V mot urs. Och alltså ser det ut som i figuren. Vi ska alltså inte använda oss av den här gröna. Och det kan vi då visa utifrån den algebraiska definitionen.